Gratulerar. Ja, tack så mycket. Hur känns det här? Ja, det känns väldigt skönt. Kan vi berätta lite, hur många är de här ägarna som är med i Ujurib? Det är sammanlagt 200 andelar på 177 olika delägare. Och vi har väl säkert en fjärdedel, en femtedel här. Vad hade du sagt åt dem innan loppet? Hon har ju varit väldigt fin här under hela hösten och vintern här. Jag hade en bra känsla idag. Jag tyckte hon mötte lite billigare hästar idag också. Det var en bra känsla inför det. Kan man säga att det var lite stolpe ut i några starter, så var det väl stolpe in idag? Ja, precis. Jag tänkte det. Nu fick jag igen för att vi haft lite otur förut. För nu hade vi maximal tur idag. Hur gick känslan, ska vi säga, sista 1000? Ja, då kändes det väldigt bra. Jag hade ju gärna velat ha haft ledningen från början, men Dagfinn svarade väldigt bestämt där. Och jag ville inte köra ner i dödens nu, så då chansade jag upp ner i ryggen. Och sen hann inte jag se vad som hände nästan förrän jag var i ledningen där, utan det gick så fort allting. Men det var ju bara tackat emot. Vad ska man säga nu till de här glada ägarna inför 4-årssäsongen? För jag antar att du kommer att starta på här under vintern. Nej, vi har väl sagt att vi skulle starta så länge banorna är mjuka och fina. För ni är lite beroende av att gå barfota. Och jag hade sagt innan att det här skulle bli sista starten för året. Eller för året blir det, men för säsongen också. Utan vi kommer nog träna på nu inför nästa säsong. Och jag tror på att vi kommer få en toppsäsong sen 4 år. Spännande. Ja. Grattis. Tack så mycket. Bilder. Jag har en present till skötaren. Och en present till skötaren Madeleine. Hur känns det här då? Det känns jättebra. Nervös under loppet? Ja, verkligen. Jag såg och hoppade borta vid stallbacken. Men du visade att du tränar bra. Ja. Grattis. Tack så mycket. Bilder. Och Roy måste